Då börjar vi med den här nedre slangen här. Så, ja, tajt så. Nu ska vi bara snagga den lite med en polygrip. Så någonting. Det räcker när den drar åt de här så att den känner att slangen liksom drar emot. Så inte slangen rör sig, då är det ungefär lagomt. Och jag vet inte vad den här O-ringen egentligen gör här nere i botten. Det förstår inte jag. Egentligen. Känns som någon har fått något delirium på O-ringar. Att ni ser hålet där. Nere i där har de lagt en O-ring den här. Och det förstår man inte på vad den gör för nytta. Ah, ja. Vet om det. För den är ju så sagt. Den O-ringen, den ser ju vara här. Och vad den gör för nytta emot den anläggningsytan där. Nej. I don't know. Lägger det där så länge. Nu ska vi se. Vi ska ta lite mjukgörande här. Bara lite granna. Och trycker på den här O-ringen här. Inte något jättemycket, men lite grann så. Så. Fast. Nu vet jag fasen om jag var smart. Det var ju en annan sak. Det brukar inte vara smart. Då när vi ska ta den här sen. När vi ska. Nej. Vi tar den. Ripen. Tar bara jämnt lite grann så här som nuddar. Ja. Är värre än så. Jag vet inte, men jag får en känsla att det är en slang för mycket någonstans här. Typ den. Och det är den som har satt i botten här. Men jag vet inte. Det här sitter det någon sån här restriktions. Nu blir jag ju fundersam vad är det för slang jag har tryckt på här då. Eller var ska den här slangen vara? Nej, det är den. Nej, den slangen ska vara där, just så. Nej, nu, det blir rätt. Men jag ska kolla om den här restriktionsjunken var här. Eller inte.
Nej. Satt ingen sån kona där. Ja, men löser vi det. Så satt vi in den där restriktionskronan där. Slang igen tillbaka. Så. Vi tar den här. Tar och lägger på lite smörja i gängorna här så han går lite lättare. Inte mycket fett men lite. Det är någonstans tror jag det blir bra. Sen ska vi ha en O-ring någonstans här. Kanske. Eventuellt. Så ska ligga locket här. Då tar vi också lite. Lite. Fett så här. Och smörjer in så han blir lite mer medgörlig så här. Och den där är för filtret. För filtret ska ligga här. Så. Och då ska det täta emot det filtret. Och här har vi flöten. Flötören. Här kommer vi till. Men vi tar och lägger i den här ringen här. Du får den på plats. Så. Nu ska vi se vilken ring vi ska ha. Det här var ju, som sagt, det här var ju den som var mest original. Den ligger ju. Ligger ju så här. Den ligger ju så. Och sen trycker man ner den. Så den ska ligga så och täta. Just nu så vet jag ingenting.